Hej, idag ska vi lära oss att göra viktryck. Och till det så behöver man flytande färg, som vi har här. Vi behöver grovt papper, som vi har här. Tråd, som vi ska använda oss av senare i video. Och en sax. Och det vi börjar med är att vi tar ett A4-papper, lite grövre storlek, ungefär 180 gram. Vi viker det på mitten. Tillbaka lite grann. Så. Sen tar vi en valfri färg. Och så droppar vi på lite grann på en sida utav pappret. Kan ta lite olika ställen. Så där. Det går alldeles ypperligt att testa sig fram mängden utav färg också. Beroende på vad man vill ha för resultat sen. Så där. Nu känner jag mig nöjd. Och så viker vi tillbaka sidorna. Sen tar du med handen och lägger tryck så att du sprider ut färgen. Och sen tar man och viker upp pappret. Och då har man skapat en speglande bild, eller så kallade symmetrisk bild. Och detta kan man göra i vilka sorters färger som helst. Ta bara flytande färger, lägger på valfri mängd, valfri plats och stryker ut. Det här är också ett jättebra exempel om man vill göra exempelvis en fjäril. Och det andra sättet med verktyg man kan ha för att göra det här är att använda sig av en tråd. Så du tar en trådlängd. Klipper den. Så lägger vi den lite grann åt sidan. Så tar vi ett nytt papper. Viker det på mitten. Som innan. Vecklar ut. Nu tar vi. Och lägger tråden. Med ena kanten utåt som du ser här. Så lägger vi tråden på en sida. Sen droppar vi färg över tråden. Till det ska jag visa alldeles strax. Så. Viker vi tillbaka sidan. Klämmer lite grann eller trycker lite grann på pappret. Sen tar vi tråden i kanten och så drar vi ut olika sidor. Så att färgen sprider sig ordentligt. Sen tar vi öppnar upp pappret. Och se. En ny symmetrisk bild. Men den här gången har vi använt oss av en färgdoppad tråd. För att sprida ut färgen på båda sidorna. Och mitt tredje exempel som jag kom på själv är att man kan ta ett papper. Lägga tråd lite grann sidan så här. Viker på mitten, precis som innan. Tar den färgdroppade tråden och så placerar vi den lite fint på pappret. Trycker vi till. Så. Öppnar upp. Och så har man skapat konturer. Det kan vara väldigt bra om du har en bild och vill skapa lite tydliga linjer. Få lite struktur. Och det är också jättebra om man vill till exempel skapa geometriska former. Då är det väldigt bra att använda just den här tekniken. Och det man bör tänka på när man gör det här, det är att ha ett grovt papper. För har man inte det och använder mycket färg så rinner det igenom. Och ja, pappret blir väldigt oarbetsamt. Och det andra saken att tänka på är att ha ett plastunderlag, för annars kommer du eventuellt skita ner arbetsytan. Och det är ju bara dumt om du vill ha någonting som du inte vill ha färg på då. Och se alltid till att använda ett förkläde när du gör det här. Så att inte du får färg på kläder och grejer.
Men det var allt för idag. Då har vi lärt oss att göra viktryck. Och den viktiga orden till det är symmetri, speglande, tråd, tryck. Ja, flytande färg. Vi ses nästa gång. Ha det så bra. Hej då!